Hej klassen, nu kollar vi vidare på frågorna till kapitel 2. Och nu är jag på sidan 32 i den gamla boken, eller på sidan 36 i den nya boken, upplaga 2. 2.7. Vilken gas måste vi andas in för att inte kvävas? Det är syrgas. Ska du rita syrgas? Så det är två stycken syreatomer. De är röda, eller hur? Så ligger bredvid varandra. Syre har atom nummer 8. Det betyder att den ser ut så här. Två elektroner i sitt innersta skal. Och sen har den 6 i nästa. Allra helst vill de ju ha 8. Så den här kommer lägga sig bredvid en annan syre i det här fallet. Och jag brukar säga att de brukar hålla varandra i händerna. Den får låna ut någon av sina elektroner helt enkelt. Och så får den låna in från någon annan. Så det ska kännas som att den har 8. Det här är ett exempel på en molekyl. Just den här molekylen har ju bara en sorts atomer. Och alltså är det då ett grundämne. Nästa fråga. Vad är det för skillnad på att skriva 2O och skriva O2? Det här, det är syrgas. Där ska man skriva O2. Det betyder att atomerna sitter ihop med varandra. Om jag skriver 2O så betyder det att du har två stycken såna här. De är inte bundna till varandra. 2.9. Vilket grundämne består solen av till största delen? Solen består mest av väte, vätgas. Vätgas är en brinnande gas. När den reagerar med syre så blir det en explosion. Men även bara väte brinner. Det har den kemiska beteckningen H. Med bra på engelska så står det för hydrogen. Förr i tiden hade man vätgas i ballonger, men det var inte så himla smart eftersom de kan explodera. Så att det har hänt en del olyckor på grund av det, tyvärr. Det var vätgas. H2 heter den. Och väte har ett skal och en elektron. Här vill den helst ha 2. Det är därför den lägger sig bredvid en annan. Kan man vara nära varandra och dela elektron med varandra om det är vätgas? Eller så kan man rita upp den. Sådär. Det är också vätgas. Om jag ska skriva 3 stycken vätemolekyler med tecken, hur ska jag göra då? Jo, då skriver du 3H2. 3 stycken sådana. Det är ungefär som att ha ett gånger emellan när man skriver så. 2.11. Hur känner du igen en metall? Jag har faktiskt en metallbit här. Vad är speciellt med den här? Den är blank, eller hur? Den glänser. Den har metallglans. Sen är det så att metaller också leder ström väldigt bra. För de håller inte så hårt i sina elektroner, utan elektronerna, de kan vandra hur de vill. Det är därför vi använder det i ledningar till dina hörlurar, kanske du har, om du lyssnar på mig nu. Eller till strömmen i alla fall för att ladda din Chromebook. Det är elektroner som strömmar där. 2.12. Vad heter den icke-metall som finns till vänster i det periodiska systemet? Vänster det här.
Och där hittar vi väte. Väte är en icke-metall på jorden. Men den kan faktiskt ha metalliska egenskaper på en del andra planeter. Så därför passar den väldigt bra här i alla fall. 2.13. Kväveatomerna i luften sitter bundna till varandra i par. Skriv 5 kvävemolekyler med kemisk formel. Det var ju 5 stycken. Kvävemolekyler. N2. 2.14. Varför innehåller inte luften som vi andas in någon vätgas? Får man titta igen på periodiska systemet. Och då ser vi att här under, där, finns det något som heter atommassa. Och 1 är ett väldigt, väldigt litet tal. Även när väte sätter ihop sig med en annan väte som är vätgas, så väger den bara ungefär 2 U. Jämför du med nästa ämne i det periodiska systemet så är det helium som väger dubbelt så mycket. Så väte är väldigt lätt. Alltså åker den upp högt i atmosfären. Det finns inte så mycket väte här nere. Sen så reagerar väte också väldigt lätt med syre till exempel. Och när väte reagerar med syre, då får vi vatten. 2.15. Vilket ämne är orsaken till att vissa metaller förlorar sin metallglans? Och det här är aluminium. Aluminium är ett undantag kan man säga. För när den reagerar med det här ämnet så blir den faktiskt starkare. Men du är kanske mer van vid att titta på vad som händer med till exempel en cykel. Om du lämnar ute den. Lämnar den ute. Till slut så kommer den att börja rosta. Och då ser den inte alls rolig ut. Då har den reagerat med syre. 2. Om järn rostar så bildas järnoxid. Oxid betyder just att det innehåller syre. Då så, då vi svara på frågorna på sidan 36 i boken. Om du hade den andra upplagan. Hej då!